Tjena! Välkomna till Eat Good or Die Trying. Idag blev jag så jävla sugen på pannkakor. Och jag älskar ju egentligen tunna, du vet man som blir frasiga och krispiga. Men idag är jag inte bara sugen, för jag är hungrig. Så jag kommer göra American pancakes. Du vet de som fluffar upp sig och blir sjukt mjuka liksom, och fluffiga. Mitt recept på dem kommer att stå här under till. Eller det står ju här under till när videon väl spelas in. Men de byggs egentligen på hela ägg, mjölk och grädde, bikarbonat, mjöl och vilken smaksättning man sen vill ha. Om man vill ha vaniljsocker eller vaniljpulver istället för bara socker eller kanel, whatever ni vill ha. Men jag kommer göra dem med mjölkchoklad. Så jag kommer göra chocolate chip pancakes. Sen kommer vi toppa av dem med lite nötter, bär och honung och så här. Men så här gör jag mina American pancakes. Följ med. Så jag gör då börjar med äggen. In med dem. Och sen vad vi vill göra är att vi vill vispa dem tills de slår ihop sig så att de inte är så här äggula äggvita. Och när det är gjort så har vi i mjölkgrädden. Sen när det är en smet, då har vi de torra grejerna. Och jag brukar ju göra det i förväg, samla alla de torra grejerna en. Så här har vi vaniljsocker, socker, lite salt, bikarbonat och mjöl. Så slå inte i all mjöl direkt, utan lite i taget så att du inte får klumpar och så. För att när du väl steker dem sen så är det så blir luftbubblarna fyllda med mjöl istället och det vill du inte. Och sista. Så då låter vi smeten vila i ungefär 10-15 minuter. Och det är för att verkligen se till att mjölet är smält, bikarbonaten är smält, sockret och saltet är smält. Så vi låter det vila en liten stund och sen kommer vi vispa om en gång till. Och sen börjar vi värma stekpannan och börja steka pannkakor. Så nu har det gått en liten stund, typ jag tror det tog 20 minuter. I alla fall, nu har ju mjölet verkligen smält med bakpulvret så nu är det ju mer trögflytande. Så att, och då har vi fått vår stekpanna på medelvärme och kommer börja steka den. Jag använder inget fett när jag steker mina pannkakor. Av den simpla anledningen är för att jag gillar ju när man får en hel yta med brun färg. Det är vad jag gillar. Så vad vi kommer göra är att låta den börja stekas i lugn och ro. Och när den väl har börjat bubbla sig lite, då drar vi på chokladen. Så att den precis fäster och sen kommer man se att pannkakan börjar stelna, då vänder vi den. För att du vill bara steka den på chokladsidan i några få sekunder för att ge den lite, för att stänga porerna liksom, för att göra den, ge den lite stekyta. Sen ta upp den direkt för du vill inte bränna chokladen. Medan pannkakan kommer upp i lite temperatur kan jag förklara att anledningen till att du vill ha en lite tjockare smet är ju för att den inte ska smälta ut. Det är skillnaden på en vanlig pannkakssmet och en American pancake. De är ju lite tjockare. Och det är för att desto mer de rinner ut desto tunnare blir pannkakan. Den här fastnar eller den stelnar till sig efter några sekunder och då kommer den fluffa upp sig istället på det hållet istället för att den rinner ut så. Som ni ser här så börjar det komma lite bubblor här runt nu. Då har vi på chokladen. Som ni ser, en grymt bra jämn yta och det händer bara när man inte har fett i pannan. Och för att få den här ytan så måste man ju ha en bra stekpanna. Ett alternativ är teflon eller som jag pratade om förr i mina videor är scalpen. För då kan ni använda de här
grejerna man gärna vill använda ändå. Typ som man öser biffar och sånt. Det går ju inte till teflon för att du repar på det. Men det går om du har en scanpan. Och länk till G.A. Sundqvist där du kan köpa dem finns också här nere. Nu har vi vänt pannkakan. Nu kommer den vara här ungefär en 20 sekunder och sen kommer vi ta upp den. För sen är den färdig. Och nu kommer vi göra så här tills vi har en nice stack. Så då har vi 5 pannkakor, vilket är en jävla hög stack ändå. Och hur jag kommer vilja bygga dem är att jag kommer vilja ha honung först. Det är för att allting som man lägger på honungen sen kommer ju fastna på. Så, honung. Sen kommer vi köra lite rostade valnötter. Här har vi lite färska hallon. Sen har vi på min favoritört i hela världen, vilket är oxalis. Den ser ut som en träklöver, växer i kruka eller kan växa i buskar och så också. Har otroligt mycket syra, vilket bryter av hela den här feta, söta, salta rätten totalt. Man kan nästan säga att motsvarigheten av en sån här kvist är liksom som en... Alltså samma syrestyrka som citron ungefär. Svingott, testa den. Oxalis heter de, finns i rätt många så här butiker och Ica och samma. Och här är mina pannkakor färdiga, gott folk. Tack för att ni tittade på It Good To Die Trying. Vi ses igen nästa gång. Tack så mycket.